Vad är det för rapport som Naturvårdsverket släpper idag? Det är en rapport som heter Barns hälsa och det är i serien Luft och miljö där vi visar på olika effekter utav luftföroreningar. Varför behövs det ett barnperspektiv i planeringen? Ja, för att barn är annorlunda individer än vuxna. De är känsligare i många fall än vad vuxna är. Och de är inte bara små vuxna så, utan det är också så att de är växande individer. Och då påverkas de på kanske annorlunda sätt än vad vuxna gör. Och därför så släpper vi den här rapporten som just fokuserar på hur barnen påverkas. Och det handlar om är ju alltså att luftföroreningar orsakar ju skador på luftvägssjukdomar, hjärt och kärl. I det generellt om effekterna. Så exempelvis handlar det om barn som är mer känsliga för astma. Kan man sån sak. Vad är det viktigaste en kommun kan göra? Det viktigaste en kommun kan göra är att fokusera på miljömålen och inte bara på lagstiftningen. Miljömålen går ju längre och tittar ju verkligen på hur vi uppnår en hälsosam luftmiljö. Medan det finns en viss acceptans för lagstiftningen på luft som ändå ger människor hälsoeffekter. Och lite mer konkret då så kan en kommun till exempel jobba med sin trafikplanering så att man leder trafik bort ifrån skolor och daghem exempelvis, men också rent allmänt leda bort ifrån områden i staden där många människor verkar och bor. Men det finns också andra områden utöver det här med trafiken. Exempelvis kan man ju bedriva en informationskampanj om vedeldning. Det handlar också om det här med att vi använder dubbdäck. Och på våren då när vi ska städa bort all sand efter vinterröjningen så blir det ofta väldigt dammigt i städerna. Då kan man vidta olika åtgärder för att få bort de här skadliga partiklarna som kommer från dammandet ifrån den här sanden.